Jag har något annat, mera angeläget och viktigare att säga. När jag kom hit till Stockholm så var jag rädd. Jag var rädd för allt det nya, för automobilerna. Rädd för pommes frites. Men mest av allt var jag rädd för er. Ja. Rädd för att inte passa in i riksdagsgänget. Jag menar, vad ska jag här och göra? En simpel svinafarmare från Skåne. Bland alla er storfräsare här i Stockholm. Nej, det har inte varit lätt. Och igår var jag en knorralängd från att ge upp. Jag tänkte, Jöns, nu är det du som packar dina viskor och åker hem. Men så besinnar jag mig. För visst, jag kanske luktar lite gris någon gång emellanåt. Jag kanske inte har någon jättehjärna full med statistik och propositioner. Men jag har något som är finare. Jag har en dröm. En dröm om ett Sverige där en simpel svinafarmare från Klerup i sydöstra Skåne kan resa upp till Stockholm och känna att ja, det här är min huvudstad. Det här är min riksdag. Det här är mitt land. Ja, jag är skåning. Och ni är stockholmare. Men vi är alla människor. Vi är fäder, mödrar, systrar, bröder. Och framförallt är vi svenskar. Och därför är det hög tid att vi tillsammans spottar i nävarna, tar ett rejält nappatag och slänger ut alla de häringar, negrerna, judarna och framförallt muslimerna.